Hej allesammans, om ni har sett den här lilla videotiteln så vet ni redan vad den här videon ska handla om. Vi ska givetvis dyka in i Kaja Cosmetics. Och om jag bara hade fått välja 10 stycken produkter ifrån märket, vad skulle jag då välja? Och varför fortsätter jag att tjata om Kaja då, tänker ni? För det första tycker jag att Kaja är ett jätteroligt härligt märke. Och för er som inte vet det, det vet väl majoriteten av er, så är det alltså Bianca Ingrossos egna sminkmärke. Och de släpper så mycket roligt och spännande hela tiden. Och det är få ämnen som jag får så mycket frågor om som om Kaja. Och nyligen har det varit jättemycket frågor. Jag tror att det är för att de nyligen har haft typ en så här sommarrea typ eller så. Så har det varit väldigt mycket frågor typ så här, bara, ja men om du bara får välja en, vad skulle du välja och så. Och då tänkte jag, istället för att vi ska recensera hela märket, för att allt som de någonsin har släppt finns på min YouTube-kanal i stort sett. Och det finns i en och samma spellista. Jag lägger den här uppe, jag länkar den nere i min beskrivning. Hur som helst så tänkte jag att jag då istället skulle sammanfatta. Om jag idag skulle testa om allting eller så här, rekommendera bara så här, du får bara gilla 10 whatever, så är det alltså de här produkterna. Det finns en sak till och den har jag tyvärr inte hemma, så jag tänker att jag börjar med den. Och jag vet inte längre om den säljs, men den såldes förra sommaren. Och det är deras läppolja med solskydd i. Sjukt trevligt, jag klipper in en bild här. Det är en sjukt trevlig, det här är en liten bonusprodukt för övrigt. Sjukt trevlig läppprodukt. Sitter fint, känns bra, smakar inte solskydd. Har SPF 30 och de släppte den ihop i sin sommarkollektion. Och min är slut och jag har inte köpt någon ny, för att jag har ganska mycket i den kategorin som jag tycker om. Men jag tycker definitivt att det är en jättebra produkt som jag mer än gärna skulle rekommendera till er. En av de senaste produkterna som Bianca Ingrossos Kaja har släppt är en ny parfym. Och jag har testat alla Kajas parfymer. Jag testade inte dem när de släpptes, men senaste året, jag kommer inte riktigt ihåg när det var kanske början av året kanske, så såg jag till att få tag i allihopa, jag köpte de som behövdes och gjorde en full recension på deras parfymer. Och de har släppt då 2 stycken sen dess, och jag gillar båda de 2 senaste parfymerna. Men den nyaste nu då, som heter Les Soir, ja jag kan inte franska, Lumière i alla fall, är ljuvlig. För det första så är den helt sjukt fin förpackning. Och den här är så himla god. Jag klipper in här vid sidan om nu doftnoterna, så ni kan se exakt vad som är i både hjärtnoten och topp och botten och bas och så. Men den här på mig är, vi har lite vanilj, det är inget överväldigande liksom såhär boom vanilj, men du har lite vanilj som ni vet att jag älskar. Det är också en väldigt blommig doft som inte drar någonting åt typ så här ros eller typ tantig blomma. Förlåt för mitt uttalande, eller jag vet inte, beskrivande, utan det är en väldigt fräsch blomma. Tänk, ni vet, vita, du vet, snödroppar, liksom, jag vet inte, smörblomma, liksom sött men inte för sött, blommigt men inte för tantigt, ingen typ som sagt tung ros och så. Den är sjukt fräsch, och framförallt så tycker jag att den här parfymen har längst hållbarhet på min hud. Jag vet att vi inte är överens om det där jämt, speciellt under den parfymvideon, så vet jag det att ni inte tyckte samma som på allting. Men jag tycker att den här är så himla trevlig och den sitter hela dagen på mig, och den är så fin. Jag älskar allting med den här. Jag hoppas att alla parfymerna förut kommer den här lite lägre, bredare flaskan än de avlånga. De tycker jag är lite jobbiga. Oj, förlåt, det var mitt läte. Men jag har precis ätit. Ah, den här är så trevlig. Definitivt en av mina favoritprodukter som Kaja någonsin har släppt. Oh, I love it. Här har vi verkligen för övrigt saker från typ Kajas första släpp och Kajas sista släpp. Och jag tänker att vi börjar med, det här har jag slängt ihop i en och samma, fast det är 2 olika produkter. Och det är för att det här är en av de första släppen Kaja Cosmetics någonsin gjorde. Och det är nog kanske, to this day, det bästa släppet som Kaja Cosmetics har gjort. Och det måste vara en av de första, lätt första året. Och det är Kaja Cosmetics, Kaja Bronzer och Kaja Highlighter. Jag har dem i färgen Sydney och Ladik. Jag vet inte hur man säger det, jag kan fortfarande inte säga det. Det är ju alltså en bronzer och en highlighter som är helt olika. Och du vet så här. Men det här är ju lätt, tycker jag, något av det bästa Kaja Cosmetics någonsin har släppt. Jag gillade dem när de släpptes, jag har älskat dem ända sedan dess och jag älskar dem fortfarande. Highlighten är en av de finaste highlighterna på min hudton någonsin. Otroligt mjuk och lätt att använda. Och
Bronsen är lågpigmenterad, lätt att bygga upp och har en lyster men absolut inget skimmer i sig. Och det sticker verkligen ut. Det finns många fina mjuka bronzers, men de har nästan alltid ett skimmer eller ett glitter i sig. Och det har inte den här bronsen. Däremot så har den en inre lyster som inte jag ens vet hur de fått dit. Om vi inte har några skimmer och vi har inga glitter, men jävlar vad det är lyster ändå. Jag fattar ingenting. Och de här två är bara, nej men de är så himla bra. Och jag fattar inte hur de här fortfarande håller. Jag måste köpa mig en ny. Det här är original highlighten och bronsen som jag köpte när de släpptes. De är onekligen för gamla. Jag borde inte använda dem längre. Men jag borde köpa nya. För att de här har använts otroligt mycket hos mig. Och jag tycker att de är så bra. Och som sagt, ett av Kaja Cosmetics äldsta släpp. Och ändå, to this day, ett av deras absolut bästa släpp. Om inte det absolut bästa släppet ever. Vi kör en gammal goding här på en gång. Och det här är också ingen chock. Jag tror att nästan alla som någonsin har gjort en Kaja Cosmetics recension tycker detsamma. Och det är nämligen deras två första setting spray, That Dewy Look och That Extra Hydration. Och det här är två stycken setting sprays. Jag tror att jag har haft tre utav varje kanske eller någonting. That Dewy Look är definitivt min favorit om jag måste välja en utav dem. Men jag brukar använda That Hydration också otroligt mycket. De är trevliga, de är... Får definitivt sminket att hålla mycket mycket längre än om du inte använder en setting spray. De är fina, de är sjukt fina faktiskt. De är otroligt snygga, very, very Barbie av Kaja. Och de är svinbra verkligen. Och det här är verkligen to this day en av Kaja Cosmetics bästa produkter. Och jag kan bara gissa, men det här kan vara också deras mest sålda produkt. Om jag ändå bara får gissa rakt upp och ner. Så trevlig verkligen. I love this, this is really good. Och vad mer ska man säga om setting spray? Jo, den har skitfint, du vet sånt här. Förstår ni, själva misthuvudet är så himlans bra. Ge mig lite extra hydration Kaja. Nej men de är verkligen så bra. Och har använt enormt många gånger kan jag säga. They are really good, I must say. Ska vi hoppa till någonting väldigt nytt? Jag tror att ni allihopa är med. Om ni är som mig, torr eller uppskattar extra fukt, fett, lyster, då måste ni testa Kaja Cosmetics Serum Foundation Drops. Dewy Drops Serum Foundation. Det här är, jag köpte då en mörkare färg som jag har använt lite som bronzer typ. Men det här är den färgen som jag använder. Och det är 20V. Och alltså, jag vet inte, I don't know what they put in this. Jag har gjort två separata videor på den här. En typ testar video och en där jag jämför deras It's Iconic Foundation och den här på varje sida. Och sen liksom med ett fullt wear test. Så vill ni se exakt hur den här ser ut på min hud efter en hel dag, så finns det här på YouTube. Jag kan försöka länka den här. Om inte annat så finns den i min Kaja Cosmetics spellista som jag redan har länkat här nere. Den här är så bra. Jag vet inte vad mer ni vill att jag ska säga. Den här är bra på alla sätt. Det här är allting som skulle ha skett när It's Iconic släpptes. När den foundationen släpptes så vet ni att jag gillade inte jag. Jag gillar den mer idag. Jag hatade den då. Nej det gjorde jag inte. Hata ett jävligt stort ord. Men jag ogillade den verkligen. Jag gillar den mer idag än vad jag gjorde då. Med det sagt, det här är... som foundationen borde ha varit den dagen den släpptes. Och den här har ju blivit enormt populär med all rätt. Den är verkligen så pissigt bra. Skulle jag ändra någonting är att jag älskar inte den här, ni vet, droppen. Jag tycker att dropperna generellt på Kajas produkter inte funkar så bra. Jag har ju testat all hudvård och allting ifrån Kaja. Och de har ju mycket de här droppgrejerna på typ deras serum och sånt. Personligen hade jag föredragit en pump oavsett vilken konsistens det är. Och jag stör mig då lite på droppen för den jobbar inte riktigt som det ska. Framförallt så är det väldigt svårt att få ut någonting när man har kommit till botten. Och jag har inte kommit till botten på Dewy Dropsen än, så mycket har jag inte använt den liksom. Men på flera utav serumen så har jag kommit ner till slutet och man får liksom inte upp det sista. Och det stör mig, det är egentligen inte ett Kaja-problem, det är egentligen en sminkindustri. Kind of problem, men it is good. It's really good actually. Ändra förpackningen och de har en 15 utav 10 möjliga poäng på den alltså. En utav deras äldsta lovely products. Det är, jag måste köpa fler färger, jag säger det varje gång jag pratar om de här. Jag har Mojave och Sonoran här. Det är deras läpppennor. Och de här i trä, alltså de fyrkantiga, är
Wow, de är så bra. De är högpigmenterade och krämiga, men de har vax nog i sig att de inte glider ut. De smetar inte heller av sig och de sitter fint väldigt länge. Och på grund av att de har den här lite mer vaxiga filen så blir det liksom den blir väldigt matt och den sitter väldigt bra utan att torka ut huden. För den sitter liksom bara uppe på. Får också produkter som till exempel en läppolja som jag har på mig idag att sitta väldigt fint uppe på, för att vaxet liksom håller allting på plats. Så jag gillar verkligen de här läpphänderna, och det har jag pratat om många gånger, att jag tycker att det här är något av det bästa Kaja någonsin har släppt. Och det är allt i den här videon givetvis, för att annars hade de inte varit med i den här videon. Så man behöver inte vara mer dramatisk än så. Och med det så säger vi skål, för jag är törstig. Gud vad man kan glappa i den och samma video. Jag undrar hur många ord jag säger i minuten när jag glappar så här, hörni. Men supertrevliga läpphänder. Och när vi ändå är på läppar så har jag en enda till läppprodukt. Jag tycker generellt för övrigt att Kaja gör väldigt bra läppprodukter. Läppglansen är härliga, läppoljorna är härliga och så. Men de är bara, they're good, I like them, they're fine. Men det finns alldeles för mycket bra sånt på marknaden. Den läppprodukten som jag tycker mest om av alla de Kaja har släppt, förutom läpphänderna då, de i trä, är det här. Det här är deras typ, de heter bara, vad ska man säga, Splendor Series, bla bla bla. Men det här är deras satinläppstift. De är alltså inte helt matta, utan de är mer som ett traditionellt läppstift, liksom att de är glansiga men ändå högpigmenterade och fina. Och just det här är min favoritfärg från dem också, som heter Britney's Fave. Och det är ett väldigt såhär rosa, härligt, goisy gois. Och jag önskar verkligen att de kunde komma ut i mer färger av de här, för det här tycker jag är den bästa formulan som de gör, där de också verkligen kan konkurrera med andra märken. Det är så här, läppoljan är bra, men jag kan också rabbla upp 15 andra läppoljor som jag har testat sista året som jag också tycker är bra. Däremot så kan jag, efter att ta lite micellärvatten här och torka bort, däremot så kan jag säga att det är betydligt färre läppstift som är riktigt så här bra. Det finns, och jag har andra favoriter. Det är definitivt inte det bästa läppstiftet som jag någonsin har testat, men det är ett svinigt bra läppstift. Och jag har alla färgerna, och de är superbra, verkligen. Men Britney's Fave är min favoritfärg då, som jag har använt definitivt mest. En väldigt, väldigt ny produkt som jag inte egentligen kan förstå att jag älskar så här mycket, men jag är samtidigt inte chockad, för det är typ perfekt i tiden. Det är från Kaja Cosmetics senaste kollektion, och det är deras MTV Collection, och det är den här. Jag älskar att jag började den videon med bara, åh, vilket rakig ögon och skuggspalett. Och den här jäveln alltså, mängden gånger i sommar där jag eller mina vänner, eller jag har kladdat dem på mina vänner, eller mina vänner har kladdat på mig med den här, är fan dödligt. Det här är alltså Kaja Cosmetics MTV Collection Pimp My Palette. Och nu bara swatchar jag 3 stycken här rakt upp och ner. Men de är, nej, jag måste swatcha fler, jag kan inte. Jag gör 5, jag har 5 fingrar på den här handen. Tyvärr för den sista gula som typ är finast inte var med. De här är så sinnessjukt fina. Det här är den typen av ögonskuggs formula som jag är helt hooked på nu. De är krämiga, skimriga, multikromade, ljuvliga, superenkla att arbeta med. Och vill ni bara ha en sån jävla ögonskuggspalett som poppar och ger er allt som ni behöver, så skulle jag säga att ni skulle älska det här. Plus att det är sjukt enkelt, det är bara lättaste sättet att använda en sån här skugga är, du tar skuggan, du lägger på ditt lock, liksom packar på, och sen bländar du bara ut i kanterna, blup blup blup, och du har den perfekta, du vet, det ser ut som att du är så, eftersom den är så fin på egen hand så ser det ju liksom ut, jag testar en annan bredvid, det ser liksom ut som att du, I made all of this work, och man bara, oh, låt mig lägga lite blått också, så blir det en dröm. Nej men alltså de här, oh! Lord have mercy, jag slängde ner lite saker för jag blev så ivrig. Åh, hunden där borta blänger på mig i hörnet och bara, mamma för helvete, vad håller du på med? I'm sorry my son, men det är som det är, jag blir så taggad på ögonskuggor. Nej men de här är så fina, alltså de är så fina att jag kan inte ens, nej, jag har inget försvar, jag har ingen rimlig förklaring, men alltså jag älskar dem så mycket. Och det är egentligen ingenting jätteunikt, det är väldigt många som släpper den här typen av ögonskugga just nu. Men varför gillar jag den här så mycket? För det första älskar jag den här lilla mini fucking paletten, alltså skojar ni eller? Det är så här alla ögonskuggspaletter ska se ut. Den är för övrigt jättesöt med den här rosa, så att den inte är ful heller. Och de är så jävla kompakta och bra att det här blir en perfekt ögonskuggspalett att ta med dig, du ska på festen, du ska på
resan, du ska sminka dig på planen på väg till Ibiza. Nej men det, jag bara skojar, jag åker inte till Ibiza dunder ofta. Men ni förstår vad jag menar, och jag gillar verkligen viben med det här. Jag hoppas verkligen att de gör mer såna här minipaletter med så här bra ögonskuggor. Då kommer Kaja Cosmetics crush the game. These are super super nice. Och sen har jag då två stycken till produkter i den här videon. Och som sagt, ni fick ju en bonus i början, för att jag kunde ju inte låta bli. Snacka om att alltid fuska med sina egna regler. Det är jag som sätter upp reglerna för vad videorna ska heta, och ändå så ska jag fuska. Och det här vet ni redan att det är en av mina älsklingar. Det här är Kaja Cosmetics lösa matta translucent powder. Alltså deras setting powder som heter Loose Setting Powder Translucent Matte. Lystervarianten av dem är supertrevliga. Men det här matta pudret alltså, älskar. Det är så mjukt och lätt att använda, det blir inte kakigt, inget så fantastiskt. Det enda jag hatar är förpackningen. Det här skimmer chromiga ni håller på med, sluta omedelbart med det. Aldrig mer vill jag se det. Alltså det blir så fult. Fattat att det inte ens en vecka sedan jag torkade av den här jäveln. För att jag hade tänkt att spela in den här videon förra veckan, och då hade jag liksom gjort ordningen. Sen har jag använt de här och flyttat runt på de här lite i mitt rum. De ser ut som att de har varit med i 18:e världskriget. 18 världskrig har de här varit med i. Och det stör mig, är det osmakligt kanske att skämta om världskrig just nu. Jag ber så mycket om ursäkt, jag ville bara, ni vet, jag ville bara förklara hur jag känner. Men alltså jag hatar förpackningen, älskar innehållet, antagligen topp 3 av alla de här sakerna jag pratat om, bästa produkterna från Kaja. Svinbra, värt varenda liten krona. Och den sista produkten är såklart en krämprodukt. Och jag vill säga att jag älskar inte förpackningen här heller. Jag älskar färgen, jag gillar storlek, eller liksom storleken och så. Det är bara någonting med de här som ger mig the ick, och jag kan inte säga varför. Det här är de två som jag använder mest. Det är alltså Kaja Cosmetics Blush Stick i Berry Smoothie, är den här lite mer rosa, och Cupcake Glaze. Och det finns väldigt mycket bra krämprodukter på marknaden, och då snackar vi otroligt mycket bra. Men de här är lättjobbade, sitter fint hela dagen, och de är verkligen super super trevliga på alla sätt och vis. Jag tycker också att storleken är schysst, det är 4,5 gram, du kommer kunna använda dagligen for a very long time. Åh, det kliar precis här. Och de är verkligen dunderbra verkligen. Krämiga, lätt att använda, sitter fint hela dagen, dryga. Älskar färgen. Kanske inte tycker så illa om förpackningen ändå. Jag tror kanske att det är den matta som throws me off. Förstår ni att den är rosa och matt? Jag hade kanske gillat den mer om den var glansig. Jag vet inte. Eller så hade den sett billigare ut om den var glansig. Jag vet inte. Oavsett, de är ljuvliga. Och med lite fusk så är det där alltså de 10 bästa produkterna som Kaja Cosmetics har släppt. Och jag vill jättegärna höra vad era favoritprodukter från Kaja är. Jag har säkert glömt någonting som är så här, älskar från Kaja, men jag tycker väldigt väldigt mycket om väldigt väldigt mycket från Kaja Cosmetics. Så ja, it is what it is. Jag hoppas i alla fall att ni har gillat den här videon. Glöm inte bort att prenumerera om du gillar smink, om du gillar Kaja, om du gillar mig, om du gillar att prata i mitt tempo. Ja, men du vet så. Hoppas verkligen att ni är taggade på att stanna kvar. Prenumerera jättegärna, lämna en kommentar. Och jag vill definitivt höra om alla era Kaja-favoriter här nedanför. Så att vi kan länka den här videon när folk är så här: åh, jag ska beställa Kaja, var ska jag börja? Så kan vi ha allting samlat här under. Skulle göra mig very happy. Tack för att du kikade idag, glöm inte bort att prenumerera, som sagt, och så syns vi igen supersnart.